Hej! Idag har vi åkt ner till Katrineholm och ska i kväll och natt ut och jaga lite vildsvin. Vi har med oss 4 stycken nattsikten som vi ska testa, varav 2 är night vision och 2 är termiska. Så att vi börjar med att skjuta in de här 4. Vi är som sagt söderut och hälsar på Leif Fredriksson och hans dotter Moa. Natt och så ska vi ut och jaga vildsvin och solen håller precis nu på att gå ner. Vi har med oss 4 stycken nattsikten eller mörkersikten. 2 är night vision och 2 är termiska. Om vi börjar med nerifrån i prisläget så har vi först ett sight mark som då är ett night vision. 4-32 gånger. Har ungefär en batteritid på 4-5 timmar. Det som är med det siktet, det är ett jätteprisvärt sikte, ligger mellan 8-9 000 kronor och fungerar jättebra. Det som är med lite billigare night vision sikten som man kan säga generellt är ju att det är svårt att använda dem när man zoomar upp mycket så att du får ganska gryniga bilder. Så att jag skulle vilja säga att ett sightmark kanske går att använda upp till 9-10 gånger, så att ha upp till 32 gånger har man inte så stor användning av i praktiken. Om vi kommer in då, sen har vi 3 ATN-sikten. Det första är ett X-Sight 4K som då har 4K bildkvalitet som ligger på 14-15 000 kronors klassen. Både det och det här sightmark-siktet kräver ju att man har en IR-lampa. Det följer med IR-lampor till båda 2 som har en räckvidd på 150-200 meter ungefär. Det finns en större IR-lampa att köpa till som heter 850 Pro som du får ungefär dubbla räckvidden. Då kan man säga, eller många säger det, att ja, men jag skjuter inte på så långa håll så att man behöver se upp till 300-400 meter. Men faktum är det att det blir bättre ljus även på kortare håll, så att även om du skjuter på 50 meter så är det bättre att ha den. Du får en bättre bild helt enkelt. Fördelen med 4K-siktet gentemot sightmark till exempel är ju när du har den höga bildkvaliteten så kan du zooma mer innan det blir pixligt. Det är ett batteri i de här ATN-sikterna från Tesla. Du har en batteritid på 18-20 timmar. Sen fördelen också med ATN-sikten är att de är kompatibla. De har blåtand så att du kan antingen med den lösa avståndsmätaren som finns eller det finns en speciell avståndsmätare som du monterar på siktet och då kommunicerar de här 2 olika avståndsmätarna via Bluetooth med siktet då, så att du, eftersom det kan vara svårt på när det är mörkt att bedöma avstånd. Så det är väl en annan fördel att de är kompatibel med det. Det är en större skärm inne i siktet som gör att man tycker man får ett bättre, ja, man ser lite mer. Det blir ungefär som du har ett större synfält skulle jag likna det som. Om vi sen kommer in på de 2 termiska sikterna så är det första vi har är ett Mars 4K, också ett ATN. Det ligger på drygt 40 000. Skillnaden mot det andra termiska som vi har med är att det här har en upplösning på 384 gånger 288 pixlar. Och det dyrare som vi strax ska berätta om har en upplösning på 640 gånger 480. I övrigt så är det samma spec. Det är lika värmesensorer i dem så att du har väldigt kraftfulla värmesensorer som gör att du kan upptäcka även förhållandevis små djur på ganska långa håll. En annan fördel med ATNs värmesikten skulle jag säga är att
de även den här som med lägre upplösning som jag nämnde nyss har slår vissa av andra konkurrenters värmesikten som har högre upplösning för att de har en så pass bra värmesensor i sig. Det finns många olika färgpaletter att välja på i de här termiska sikterna. Du har 6 eller 7 olika profiler som det kallas. Att du kan, om du har samma fäste så kan du använda samma natt eller termiska sikte på 5 eller 6 eller 7 olika gevär då. Och så har du en profil för varje, alltså det är olika inskjutningar kan man säga. En del använder dem för att ha på olika långa avstånd till exempel om man vill ha det. Och det sista siktet som vi har med är också ett Mars 4K HD 4-40. Det ligger på dryga 80 000 kronor med årets prislista. Fördelen med det är ju att du får en krispigare bild, alltså du får mer skärpa som tål mer zoom kontra det med lägre upplösning. Fördelen också rent jaktligt är att så många säger i alla fall när de ringer till oss att det kan vara ett problem med termiska sikten att du ser inte kvistar och gräs och om du har saker i vägen. Med de här dyraste sikterna så ökar det chansen att upptäcka även små föremål som gräs eller små trädgrenar eller vad det då kan vara. Så att det är väl en stor fördel och sen att du har ett stort zoomomfång i de här. Det var väl en sammanfattning av de här 4 sikterna som vi har med och nu som sagt har nog solen helt gått ner så att nu ska vi åka vägen bit här och sen smyga oss ut och se om vi hittar igen några vildsvin. Ja, vi har fått syn på en grupp med ganska många grisar som går långt bort. Ja, det var väl minst som 10 vildsvin då. Det var lite blandade storlekar så att och de går ute på ett höstvetefält här nu då, och bökar faktiskt. Så att, det är lite kvickrot i kanten ute på fältet där så det är bra. Vi får ta en lov runt och komma rätt i vind då. Ja. Se om vi kan plocka någon av de här fjolårssvinen där då. Ja, kom åt i alla fall. Men vi såg ju bra i alla fall härifrån. Och vi är ju 500 meter ifrån rätt över nu då. Ja. Där vi och det är svårt att bedöma avstånd. Ja, det är jättesvårt. Ja, det är svårt. Men i alla fall. Det syns väl. Ja, absolut. Så att i termiska. Ja. Men vi gör så. Vi gör ett försök att gå runt. Vi går upp i vind. När vi kommer fram till, det blir väl sista vildsvinet för i natt. Ja, klockan närmar sig snart 3 så att... Ja, men vi har haft en jättebra natt. Vi har skjutit vildsvin med alla sikten som vi hade med. Vi beklagar att det är lite jaktklipp eftersom det är kolsvart ute. Och det enda vi kan visa är ur nattsikterna som ni har sett. Men vi har haft som sagt en fantastisk fin natt med mycket trevliga sekvenser. Jag vet inte, angående sikterna, ska vi säga om... Ja, jag är ju imponerad. Jag har ju aldrig jagat med det. Det är första gången jag har jagat. Jag är ju väldigt imponerad faktiskt. Det är en säkerhetsgrej här också. Ja, jag tycker det är bra. Vi kan väl sammanfatta det som att de termiska är en klass för sig, framförallt när det gäller om man använder dem till spaning också, alltså för att upptäcka djur. Och sen är de ju jättebra, alltså man når ju mycket längre. Även om det finns starkare IR-lampor och så till night vision så, och de fungerar absolut fullgott, men det är en mycket högre prisnivå, men det är också en klass för sig med vad man får för pengarna. Det som är lite lurigt är ju avståndet också. Det är någonting som man kanske lurar sig lite på. Man
tappar det lite grann i mörkret också. Det kanske man ska tänka på, att om man köper ett nattsikte, att det kan vara väl investerade pengar, att de där 2000 kronorna eller vad det kostar att få en avståndsmätare. Ja, absolut. Det tror jag skulle vara värt det faktiskt också. Det är någonting som är väldigt svårt. Ja. I alla fall på sån här öppen terräng också, så att man får inga referenser. Den här sista grisen som vi står framför nu, det här sista vildsvinet, är ju, det trodde vi att det var drygt 100 meter och det visade sig att det var 60. Så att det är jättesvårt. Men ska vi lasta in det i bilen och göra kväll? Ja, göra kvällen, jajamän. Så att, ja, jättetrevligt. Det var kul att prova på. Ja, och tack för att vi fick komma hit. Jajamän, vi har gjort nytta också. Ja.